Vart du arg? Jag bara driver med det. Det går en random snubbe förbi och vi köper samma kaffe som honom istället för det mamma tycker om. Vad ska jag säga? Han var typ 50 år och han såg ut att vara erfaren. Han var 30. Han var inte 30. Hej allihopa och välkomna till en ny video. Det är min mamma som sitter här för hon ska följa med mig. Hej. Och vi sitter utanför Maxi och ni vet vad det betyder. Det betyder att det här kommer bli en ny häng med mig och handla vegansk mat blogg. Eller vi ska inte handla bara mat utan vi ska handla lite tvättmedel och sånt också. Jag har faktiskt ingen koll på, jag är ledsen när jag säger det här, men jag har ingen koll på vad som är veganskt när det kommer till tvättmedel och diskmedel, utan jag kommer bara köpa det som vi har haft hemma hos pappa, alltså det som jag kan. Och sen om ni har något tips på veganska tvättmedel och diskmedel och sånt, då får ni jättegärna kommentera det. För att jag har ingen koll på det. Och ja, jag har bara varit vegan ett halvår. Inte ens det. Sen juni. Jag har varit vegan sen juni. Så att jag har faktiskt inte hunnit komma så långt. Att, alltså all mat och sånt som ni kommer få se är självklart veganskt. Förutom då kanske diskmedel, tvättmedel. För jag vet inte om det är veganskt eller inte. Så kommentera gärna det sen om ni vet. Men nu går vi in och handlar. Så det vi börjar med är broccoli, för det var extra dyrt. Så tar vi två stycken. Oj, kaos. Två. Vi lägger grönsakerna här lite längst på. Och så tar vi burkar och hårda saker längst in. Batterier, viktigt, viktigt. Då skulle vi ha... Vi skulle ha en som var AA, sa Jesper, och en som var trippel A. De vill mamma skanna. Och sen så har jag också ett batteri i fickan som tillhör vågen. Ska vi ha en sån här liten? Den ska vara så här, jättetunn. Ja, vi ska ha en jättesmal. Den där är jättesmal. Ja. En sån ska vi ha till vågen. Så nu ska vi ha bröd. Och det är mest Jesper som brukar äta det. Och han tycker om den här. Lingongrova. Så en sån får det bli. Där är mamma. Jag bara, vart är mamma? Jag är här. Lägg den i mitten. Vi måste ju scanna först. Ja, precis. Jag vet paniken man känner när man inte hittar sin mamma i butiken. Du är stor flicka nu eller? Men nästa vi ska ha är knäckebröd, för det tycker jag om. Och jag tycker om de här. Men jag vill ha den som är örter och havssalt. Oj, har du smakat den här? Nej. Den är asgod. Tips, tips från coachen. Och så ska vi ha inget mer här. Jo, här finns det kakor. Men jag vill ha såna här. Ett paket Singoalla. Och Oreos. Oreos. Vi tar två. Två paket Oreos. Nu är vi frukt och grönsaker. Och som mamma sa, nu blir det seriöst. Vad vi ska ha. Och dels vill jag ha såna där en satsumas. Så vill vi ha typ äpple. Satsumas var ju billigt, eller? Mm. Det är ju på säsongen. Så tänkte jag, det kan vara gott att göra rotfrukter i ugn, jättegott. Och då är tips sån här, jättegoda. Vad heter det? Persiljott. Är det såna jag gillar? Eller palsternacka? Är det vanlig rotselleri? Nej, men jag vill inte ha rotselleri, jag vill ha palsternacka. Är det här palsternacka? Heter det persiljott? Här har palsternacka. Exakt, det är palsternacka vi ska ha. Nu snackar vi, en sån ska vi ha. Och så ska vi ha rödbetor. Och potatis. Potatis, rödbetor, palsternacka och morötter. Det är jättegott att köra i ugnen, ska jag säga.
Och det är också jättegott att ha, alltså i ugnen och sådär. Det räcker med 2 stycken för oss. För att börja med. Ska vi väga den där. Mm. Och lite avokado. Vi kan ta den här som är rätt grön då, så håller de sig. En sån här spetspaprika ska vi ha. Den där. Och en sån här halvtomater. Här har vi vår veganhylla. Så nu ska vi ta... Den här åt jag när vi bodde på hotell förra helgen och den var jättegod. Så en sån plantis ska vi ha. Den har vi faktiskt ganska mycket mjölk och sånt hemma, för det är Jesper en ganska stor konsument av. Så vi har det där ganska mycket av de här grejerna. Så tar vi en sån här Alpro Go On kvarg. Och det här är min favorit, en av mina favoritgrejer i alla fall från Alpro. Och så vill vi ha 2 stycken såna här. En sån här som jag brukar äta till frukost. Tar en sån. En sån. Oh, titta vad jag hittade. Äggfri majonnäs, den här är skitgod. Jag har inte sett den i någon butik. Den här kommer Jesper bli glad för. Den här smakar precis som vanlig majonnäs. Okej. Okay. Precis. Den är jättegod. Vi ska ha sån här gnocchi. Nu kommer vi till den vegetariska hyllan. Och här finns det nog en del vi ska ha. Dels så ska vi ha, det finns ett par jättegoda typ hamburgare. Men de verkar inte finnas nu. Jo. De här är jättegoda. Så vi tar 2 paket såna. Vi ska ha den här vegofärsen som man kan göra tacos och köttfärssås utan kött. Och de här falafelarna, libanesisk falafel från Findus. Det här är min favorit. Den är superduper jättegod. Nu är vi vid juicen, så vi ska ta juice. Och det är den här som Jesper brukar köpa. Och det är mest han som dricker juice. Så då tar vi... Nej, men jag tycker att den här är god. Oj. Vi kanske kan ta... Får du in någonting i kylskåpet där? Jag kan ta en liten sån till mig. Tropisk juice. Jesper brukar äta de här till frukost. Cheerios. De är veganska. Promise you. Så tips. Och jag vill ha granola från Paulus. Den här. Kakao och hallon. Nu ska vi ha havregryn. Och då kan vi ta Icas klassiska havregryn. Eller 16. Den här. Nej. Vi kan ta en sån här stor. Jag ångrar mig. Det får bli Axa havregryn idag. Sen ska vi också ha linser. Då tar vi de här. Ekologiska röda linser. Det är jättebra. Nu ska vi ha en ketchup. Ekologisk. Från Heinz. Och tomatpuré. Vi tar här på en gång. Den här kan jag verkligen tipsa om. För den här brukar jag göra sallad med. Och det är med vit quinoa, hirs, bovete och amarant. Och så kokar man bara det. Och det är jättegott att ha i sallad. Mm. Den är god. Jättegott. Och nu sitter jag på golvet vid pasta. Och då ska vi köpa den här. Och den här. 2 stycken. För det är de som är 2 för 20. Och det är bara spår av ägg, så de gills som vegan pasta. Ris har vi där hemma, så det skippar vi. Men tacos ska vi ha. Vi kan... tacosås. 1 stycke tortilla. Och 3-pack med kryddmix. Så nu köper vi krydda och då köper vi curry, vi köper grillkrydda, vi köper kanel. Vad har jag här? Cayennepeppar och paprikapulver. Vi börjar med det och sen så kommer jag säkert komma på mer saker vi behöver, men det här är vad jag kommer på exakt just nu. Så måste vi ha en grönsaksfond.
typ den där blir jättebra. Sån här är också super att ha, men det har vi faktiskt redan hemma, för det köpte vi typ först, för det är superviktigt. Men vi ska ha rapsolja som man kan steka i. Ekologisk rapsolja, kanske en sån. Eller om du kanske ska ha en större. Vi kan nog ta den här Icas rapsolja. Och en liten kokosolja. Vill ju få i oss bra fett liksom. Sambal oleik, och det använder jag mycket, så vi kan ta den här stora burken, tror jag till med. Stor burk sambal oleik. Och sen gillar jag att göra mycket thai och sådana grejer. Och då tycker jag att den här grön currypasta också är ganska trevlig att ha i faktiskt. Lägger vi dem där? Nej, här. Där. Vi ska ha en soja. Och så ska vi ta en sån här Asia sweet chili sås. Och kokosmjölk. Det är också jättegott att ha i salladen. Soltorkade tomater, så vi tar två såna. Vi är storkonsumerare av såna. Vi tar två. Jag köpte ju en kaffemaskin häromdagen. Och jag är inte så bra på kaffe, så mamma ska säga vad som är bra. Men jag tycker om den. Och varför? Ja, därför att den är smakrik och stark och god. Den är god. Jag tycker om den. Ja, men den är bra om man ska dricka latte till exempel. Det är bra, det smakar mycket. Jag tycker om den. Köp den för att jag dricker. Vilken finns det mer som är god då? Lövbergslila är gott. Varför är den god då? Utav samma skäl. Mellan och smakrik, välbalanserad med blommiga toner. Mm. Jag frågade en man som gick vi här vilket kaffe han tog, för han tog kaffe. Jag bara, oj, tog du kaffe? Han bara, oh. Jag bara, vilken tog du? Och han tog den här, och han sa att alla tycker den är god, och därför så tycker säkert jag att den är god. Så nu blir det den som han tyckte. I'm sorry, mom. Ja, varför tar din kaffe mamma? Tycker du god? Jag litar mer på främlingar. Vi ska ha två stycken såna här med kikärtor. Och majs. Vi ska ta Icas egna majs, för det var billigt. Den tar vi. Icas majs. Och Icas... Du kan ju bjuda hem den där snubben på kaffe också. Han var gammal, okej. Okay. Han... Ja, men alltså jag var ju bara fridig. Vart du arg? Jag bara driver med det. Det går en random snubbe för vi köper samma kaffe som honom istället för det mamma tycker om. Vad ska jag säga? Han var typ 50 år och han såg ut att vara erfaren. Han var 30. Han var inte 30. Om han ser den här, I'm sorry, men jag kan inte avgöra din ålder. Men du var inte min ålder i alla fall. Du var bra mycket äldre. Jag är 20 år yngre än dig. Mamma, nu låter som att du är en gammal tant. Det är jag ju. Det var i alla fall bara det att han såg ut att dricka kaffe ofta. Och därför tyckte jag kunde ta den som han tog. Om man ser filmen så kommer man veta att han har oprörs huvud. Jag menar att han kanske såg ut... Okej, han såg väl ut som 30 då. Så, nu ska vi ta krossade tomater. Vi kan ta två. Oj, två sådana. Och här ska vi köpa ost. Vi tar två stycken av den där och den där har vi redan hemma. Den här, citron. 3 för 65. Då tar vi en toalettpapper. Nu kommer vi till att tråkiga som städgrejer. Och då ska vi dels ha en sån här. Då var det kampanj här då. Våtmopp och hink. Då tar vi en våtmopp. Undrar om du kan få en svart hink eller vill du ha en röd hink? I really don't care actually om jag vilken färg jag har på min skur hink. Vi tar den här då, därför att det är... Tar vi hink. Ja. Bra. Och nu ska vi ha Ajax för golvet. Och det är det här vi kommer till. Här får ni säga om det är veganskt eller inte, för jag vet inte. Och jag har inte haft tid att kolla upp och vi har lite bråttom, så att... Nu låter jag dum, men vi kommer i alla fall köpa Ajax idag. Ica allrengöring kanske? Nej, men vi tar Ajax. Men jag vill se vilken... Den här doftar rosa, den här doftar citron. Mm. Vad vill man att den ska dofta då? Rent. Citron brukar vara en populär dock. Ja, vi tar citron. Nu ska vi ha en sån här tvättkapsel som är färg. Och en tvättkapsel som är för vitt. Våra kläder. Vi köper ett stort paket med Pepsi Max, för det dricker vi mycket. Oj, vad tung den var. Ja. Ja, den får jag bära. Och sen ska jag frysa grönsaker. Och sen är vi klara.
en sån glass. Så, nu tror jag att vi är klara. Vad hamnar slutsumman på? 2185. 2185. Och då har vi här en massa... Det är en massa tråkiga. Jag tyckte det var bra pris ändå, för vi har handlat väldigt, väldigt mycket. Så, det har jag gjort min allra första storhandling till min och Jespers nya lägenhet. Och super tack till mamma som följde med och var sällskap och umgicks med mig. Och som... nu fick jag en sån här. Ja, mamma fick en Pepsi, pepsa mig. Och jag... köra. Mamma, jag skojar. Jag ska bara avsluta här. Nej, men så mamma följde med och var moraliskt stöd. Nej, men var sällskap och hjälpte mig att få hem allting och hjälpte mig med, ja, det som jag behövde hjälp med helt enkelt. Och här är kvittot. Ja, Jeppe, nu halvt ruinerade. Nej, jag skojar. Det blev 2162,33 kronor. Och det tyckte jag faktiskt var ett väldigt bra pris, för vi köpte väldigt mycket saker. Så det var väl allt för den här videon. Jag hoppas att den blev bra, att ni tycker det är lika bra som min första Handla med mig-video. Och den länkar jag här nere i beskrivningen. Och annars så ses vi helt enkelt i nästa video. Till next time. Ha det bäst. Hej då. Glöm inte att trycka på tummen upp om du gillar videon. Bye.